Applåderna var en signal, eller hur? Då visste jag att publiken inte höll i sina plånböcker. Och ingen la märke till apan, för alla kollade på dig. Kära barn, varför? Förstår du inte, pappa? Nej, vi har ju pengar. Inte tillräckligt. Ibland är det så trög, jag är så trött på att resa runt. Varje gång jag träffar några som jag tycker om, är det dags att resa vidare. Så pengarna skulle ge oss råd att stanna någonstans för gott. Det är vackert tänkt, men det fungerar inte så. Jag vill jobba och inte leva på stulna pengar. Förlåt. Förlåt allihopa. Skrämma tillbaka allt jag har stulit. Det här var väl ändå droppen. Om Korvkalle och jag fick bestämma, då skulle den här föreställningen strykas helt och hållet. Det får ni. Vadå? Bestämma. Sofia och jag stannar här i Valleby. Och vad ska ni göra här då? Jag har fått nog av applåder, så jag tänkte att du skulle få vara med här bakom kulisserna. Det finns mycket man ska ta hand om där. En rökmaskin till exempel. Okej. Okej. Kom, kom. Hallå hörni! Hallå! Ja, jag vet att jag har lovat och lovat och... Ja, det är därför som jag nu med stor glädje kan presentera en ny skådespelare. Herregud! Tjuvar och banditer! En björn! Och en apa! Det är kanske ett zoo du ska starta. Djur spelar en mycket viktig roll under Jesus tid. Gjorde de säkert. Men vi är professionella musiker. Men... Vi är inga sälar med tamburiner. Det var... Varsågod. Vad är det där för något? En avskedsansökan! Vad är det? Beviljas icke. Vi bryr oss icke. Nej. Vad ska vi? Stora världen till lilla Valleby. Hur känns det? Borta bra, men hemma bäst, vet du. Välkommen. Välkommen. Tack. Så. Frank Franksson. Det minns jag som barn. Du och din kompis, han som har bokhandel nu. Jonas Boklund, ja. Du kunde hänga nere vid torget. Precis. Förresten, det ska ligga ett paket här till mig någonstans. Ja, stämmer. Här har vi det. Varsågod. Utmärkt. Och om det inte vore för mycket besvär så skulle jag vilja be om ett tyst rum. Lugn och ro att skriva, förstås. Precis, lugn och ro. Rum nummer 20. Tackar. Vi checkar ut. Och det är omedelbums. Vi ska till Trelleborg. Gud. Det är ju han. God afton, mina damer. Oj då. Ursäkta mig.
Mina damer och herrar, då har vi kommit fram till dagens höjdpunkt. Staffan var en stalledräng. Står det? Ser du vad det står? Nej. Staffan var en stalledräng. Vi tack om nu så gärna. Han vaktar sina fålar fem. Allt för den ljusa stjärna. Ingen dager synes sen. Men nu rider Staffan själv. Pappa, han kan väl inte gå? Frank Franksson förhandsläser sin kommande bok Kärlek på prärien. Vem är det där? Frank Franksson, författaren. Kärleksdrabbel. Reklam för kärleksdrabbel i min kyrka. Ingenting är helt längre. Inte köpa något, vi bara kollar. Ja visst, ja. Lasse Majas detektivbyrå. Ja. Det har man ju hört talas om. Behöver du hjälp med något? Jag säger till i så fall. Frank kom åkande i en limousin. Kan du tänka? Ja. Frank Franksson, där är du ju. Jonas här berättade just att ni två gick i samma klass. Vad är det mer du har sagt? Att vi är väldigt goda vänner, eller hur Frank? När kommer publiken då? De borde vara här nu. Det är utsålt. Mm. Alla är så nyfikna på din nya bok. Mm. Får jag fråga? Är den lika spännande som de andra? Alla böcker har blivit bästsäljare, så... Vems böcker? Mina förstås. Och det ska bli så roligt att höra dig läsa. Ingen skriver som du. Ja. Ska vi ta in publiken idag? Har du läst någon? Nej. I sheriffens hjärta rasade svartsjukan. Likt en lavin i de snöiga Alperna. Och kvinnan han älskade... Hon var misstänkt för brottet. Mm. Men hon besatt en skönhet som... gjorde honom blind. Ja, hon var så vacker att han såg inte ens. Han såg inte ens ormen. Ormen som låg där på marken och bara väntade på att få sticka tänderna i hans muskulösa... lår. Aj! Sheriffen vänder sig om. Titta på Boklund. Vad konstigt han ser ut. Tycker han inte att det är spännande? Solen smeker hans väderbitna kinder. Han ska precis greppa tag om pistolen. När... stolen... Ja! Och det var allt för idag. Nej. Nej. Men du kan ju inte sluta mitt i. Jag kanske kan hjälpa till. Frank, det var ju så spännande. Ja, jag tycker inte man ska avslöja allt så här i början. Ja, tack så mycket då. Och fortsättning följer. Så välkomna hit imorgon igen. Samma tid, samma plats. Vi väntar så gärna. På dig i alla fall. Den som väntar på något gott. Oh, bravo! Oh, all right.
imorgon. Vi vill inte missa Franks uppläsning. Kör vi ner till Trelleborg. Ska spela på Stadshotellet. Där är lite mera styr på saker och ting. Stackars polismästaren. Stackars oss. Ett sånt slöseri med tid. Detta julspektakel. Kärlek på prärien. Hur slutar man en sån berättelse? Ja, det kan inte vara lätt. Finns det nog värre än dåliga slut? Nej. Hur tror du det slutar? Jag tror att ormen biter sheriffen i benet. Så han dör? Typ. Ganska. Bara ganska? Det var liksom lätt att räkna ut. Jag vet. Sheriffen biter ormen. Titta. Sova. Jag har lite dåligt samvete. För vad då? Att vi inte gjorde något. Vad skulle vi gjort då? Klott upp honom? Nej, knackat på fönstret eller något. Jag vet inte. Jag blev rädd för Boklund. Det blev nog Frank Franksson också. Tänk om inte Frank vill läsa sig till slut nu. Då får han låna falkögat. Det blir man ju modig av. Det har ju inte du blivit. Ja, jag visste. Jättemodig. Den där stenen funkar inte. Polismästaren, han som äger bokhandeln. Jonas Boklund. Han tänkte klä upp Frank Franksson. Författaren? Ja. Ja, men de där två, de... Jonas och Frank, de har varit som Ler och Långhalm sedan första klass. Ler och Lång, vadå? Bästa vänner. Jag kommer ihåg när jag var ny som polis här i Vallby. Alla bara pratade om den trevliga pojken Frank. Första gången jag såg honom så stod han på torget och charmade alla med sitt lättsamma och vinnande sätt. Jonas däremot, han bara satt där och... stirra i sin bok. Sånt så mycket som 6:30 ens. Ja, det har väl inte hänt så mycket sedan dess. Men varför är Boklund så arg på Frank? Polismästaren! Ja, det har vi inte med att göra. Gå till polisstationen och fyll i en oblankett. Tredje lådan uppifrån. Oh. Som är osans. Och så kryssar ni er utanför trams. För det är nog det är. Så vi har alltså inget val? Nej, inte som det låter i mina öron. Men vi kanske kan få ett. Övertala Solskensorkestern att komma tillbaka. Polismästaren! Vi har problem med kamelen! Här står det. Ska man övertala någon är det bästa att smickra. Smickra? Smickra. Vi ska alltså smickra Solskensorkestern. Så kanske de stannar. Vad ska det bli? Sofiero. Ett slott. Har du valt det själv? Ja. Spännande. Sluta. Vadå? Sluta krafsa, jag kan inte koncentrera mig. Jag krafsar inte.
står det? Jämför det här med Franks nya bok. Det kanske finns likheter som inte syns. Sen står det inget mer. Varför vill de att vi ska göra det? Det är någon som vill berätta något för oss. Ja, men vad? Jonas? Var är du någonstans? Detektivens skola använder förklädnad vid jakt på ledtrådar. Det har vi gjort förut. Men du kliade inte. Okej, vi ska jämföra den här lappen med Franks bok. Nu, det ska jag gå till. Jag tyckte det var taskigt av honom att sluta sådär mitt i. Det är som att läsa Rödluvan och vargen. Ja. Och så får man inte veta att jägaren sprätter upp vargen. Nu vill jag höra hur det går för den där sheriffen och ormen. Titta, solskensorkestern. Ska vi göra ett försök? Vadå? Smickra dem så att de stannar. Tänk om de känner igen oss. Nej då. Hej. Ni måste vara den berömda orkestern. Den världsberömda solskensorkestern. Vilken ära att få träffa er. Vi har rest 828 mil. Med tåg. För att få höra er spela. Finns det några biljetter kvar? Nej, det är väl slutsålt förstås. Vad talar ni om? Julspelet på Stora teatern. Som Vallebys polismästare sätter upp. Jag läste om honom i Vallebybladet då förstås. Han tycker att det ska bli jätteroligt att jobba med er. Så bra på musik. Alltså tjusiga. Jag tror att han har ett hjärta av guld. Jaså. Julspelet är visst en hyllning till hans mor och far. För att de lärde honom att man ska vara tillsammans. Och vara snälla mot varann. Mina damer, kom fram. Har ni nu börjat det? Ja. Framåt. Tror du vi lyckades? Vi får väl se. Se här då, om du... Jag får hålla in här nu då. Är du med? Ja, men du, det kommer att ordna sig. Vi får ta och lägga ut den här lite bara så blir det bra. Utan orkestern blir det inget julspel. Så är det bara. Hon besatt en skönhet som gjorde honom blind. Jämför det här med Franks nya bok. Vad är det vi ska jämföra? Ja, hon var så vacker att han inte såg en orm som låg där på marken och bara väntade på att få sätta tänderna i hans muskulösa lår. Ursäkta. Ja? Det där läste du igår. Ja. Hur slutar det nu? Ja? Och sheriffen vänder sig om. Solen smekte hans väderbitna kind. Han ska precis greppa om pistolen när om pistolen, som sagt. Va? När han märker att han inte knutit skorna. Och han böjer sig ner då han känner att han har fått ett hål i byxfickan. Gud, hjälp mig med mitt armbandsur som jag har ärvt av min gamle far.
Som sjuk. Nej, han är inte sjuk. Vad är det som är så roligt? Nej, ingenting alls. Här ligger vår nationalskald avsvimmad. Och du som ska vara hans vän visar ingen medkänsla. Mitt slut är stulet! Att de var konstig med den här Boklund. Ja, en sak är säker. Han verkar inte gilla Frank Franksson. Nej. Jag undrar verkligen vad det var det där glaset. Men du, tänk om Boklund försökte förgifta Frank. Men då måste vi varna honom. Den här Boklund är ju farlig. Nej, han har inte kommit tillbaka. Jag tror han är kvar på bokhandeln. Okej. Nej, det är stängt. Vad gör du? Vi är detektiver. Snälla Jonas, sanningen ska fram på ett eller annat sätt. Nu tar du och lyssnar väldigt noga på mig. Lasse och Maja, vad var ju ni här? Köper böcker. Och dörren stod öppen. De är detektiver. Och hur mycket har ni hört? Ingenting. Inte en endaste liten ledtråd som ni kan nysta vidare på. Ja, det är ni ju så bra på, har jag hört. Var tyst! Ja, men jag kan nog vara tyst. Men förr eller senare så kommer sanningen alltid fram. Eller hur, Lasse-Maja? Ja, se så. Ge dig iväg. Såg hans fingrar? Svarta som han hade målat något. Hallå där! Var du skräms? Det var inte meningen. En fråga i all hast. Det här julspelet... Det verkar inte bli något. Solskensorkestern har sagt upp sig. Vad säger ni? Kyrkorgeln, den är för stor för att flytta på. Maracas är jag inte så bra på. Banjo då? Vad pratar hon om? Vem det än är, kom inte in! Thank you.
Förlåt mig. Det blir nog ingen musikal till er ära. Som jag lovar. Du får inte ge upp nu. Inte när vi har kommit så här långt. Jag har ju bjudit in alla jag känner till den här föreställningen. Ja, vi klarar oss utan en orkester. Det gör vi inte. Du, om nu Franks slut är stulet, varför skriver han inte bara ett nytt slut? Det är väl det han ska göra. Han är författare. Ja, så vad är problemet egentligen? Att det går runt en boktjuv här i Vallaby. Mm. Vad gör du? Skriver på min önskelista. Varför använder du inte datan istället? Riktiga deckare skriver på skrivmaskin. Svarta. Det var därför Boklunds fingrar var svarta. Det är han som har stulit Franks slut. Det är därför Frank är så arg på Boklund. En stor härlig fest med klappar, gotter och mat, skålar, karotter och fat. Då trivs vi som allra bäst. Minne manne måne, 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 minne manne måne. Då trivs vi som allra bäst. Mohammed! Nattens kyla gör mig kall och stel. Det känns varmt och tryck med en kamel. Geting! Va? Vad var det? Det kom därifrån. Det är därifrån! Va? Sylvester! Ah, fan! Kom ner nu! Han är i trotsåldern. Är du säker nu? Klart att vi ska hjälpa polismästaren. Hedra hans mamma och pappa. Jo, men Trelleborg då? Ja, vi kan ju inte överge honom en vecka innan premiär. De kan ju tro att vi är fullkomligt hjärtlösa. Vi ska hylla hans föräldrar på ett värdigt och smakfullt sätt. Jag ser den! Kom nu! Kom, se, kom! En liten kacka! Appa! Där! Du är med kakan! Om det är Boklund som har stulit Franks slut borde hans fingeravtryck finnas på boken. Och då behöver vi någonting att jämföra med. Alltså, han måste ta i något.
Jaså, jaha. Så ni är här igen. Ja, ni kanske är något på spåret. Nej. Nej, nej, nej. Inte? Nej. Idag tänkte vi faktiskt köpa en bok. Oh. Jaha, verkligen. Jag fick intrycket att ni var här i ett helt annat ärende. Vadå? Ja, att ni var här och snoka. Det var fel intryck. Vi är jättebokssugna, eller hur? Mm. Men igår kväll var det så mörkt så vi såg inte vilken bok vi ville ha. Nähe. Och vad var det för någon då? Den där. Att bena ur en fisk. Ja. Ja, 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 det går bra att ta översta exemplaret där. Ja, ta bara. Det var den där då? Ja. Den. Den där uppe. Ja, ja, ja. Den där. Ja, då blir det 89,50, tack. 89,50? Det får man ju 10 saffransbullar för. Kan vi inte ta sina julklappspengar? Nej. Ingen bok. En påse däremot. Ja, varsågod. Tack. Nu har vi hans fingeravtryck. Det var det viktigaste. Men är det han som har stulit Franks slut? Det vet vi inte. Titta, där är Frank. Han verkar upptagen. Perfekt. Kom. När får vi höra upplösningen på kärleken på prärien? Ja, nu blev ju slutet stulet. Men så fort du kommer till rätta. Men så... vänta lite nu, vänta lite nu. Det är väl ändå bara att skriva ut igen från datorn? Men nu föredrar ju jag faktiskt skrivmaskinen. Jag tycker man får en helt annan känsla för ordet. Så du menar att det slut som stals, det var alltså original? Precis. Och det är det som gör det här brottet så extra allvarligt. Men det finns väl kvar på järnkontoret? Jag förstår inte. Ja, då får vi skriva ett nytt slut. Ja, det är ju lustigt att du säger just det. Det är precis det jag gjort. Och det blev riktigt bra, om jag får säga det själv. Är man så begåvad som du? Ja, då får man göra det. Ja, men du skriver jag någonting i stil med att Franks nya slut blir ännu bättre än det som stals. Det är samma fingeravtryck på Franks bok som på Boklunds påse. Då är det Boklunds med tjuven. Jämför det här med Franks nya bok. Det kanske finns likheter som inte syns. Fingeravtryck finns överallt. Precis som jag trodde. På boken, på lappen och på påsen. Men om det här är Franks bok, borde ju Franks fingeravtryck finnas med. Det
Det gör det. Längst ner i hörnet. Ingen annanstans? Nej. Hon kanske inte gör något annat än att bläddra. Frank! Ja! Det är min tur nu. Se. Jag ska visa dig. Och de köpte en häst. Och tjejen pussar honom. Och så lever de lyckliga. Nej. I alla sina dagar. Va? Så. Nej, men sluta det där. Hur gick det för sheriffen? Ja, precis. Ja, alltså han trodde ju ett tag att det var hon som hade gjort det. Eller något, va? Men så ska han precis vända sig om när... Vad heter det? Ja, vad? Han upptäcker att han inte har borstat håret. Så han sträcker sig efter sin kam. Berätta bara det han ser. När han hittar... ett läppstift. Som han har i sin byxficka. Men gud, så tråkigt. Ja, vi vill ha ett bra slut. Och det är pronto. Tycker ni gör... stor sak av det här med sluta. Nej. Du har inget slut, eller hur? Men vad är det du står och antyder, Lasse? Jag antyder inte. Jag konstaterar. Med hjälp av bevis. Va? Bevis? Vi jämförde lappen med Franks bok. Som du bad oss göra. Okay. Jonas Boklund. Då förstod vi att det inte var du som hade stulit Franks slut. Visa händerna. Svarta, som när man har skrivit på en skrivmaskin. Det är du som har skrivit alla böcker, eller hur? Det är inte möjligt. Ja. Varför förstör du ett perfekt team? Med din begåvning och min charm så hade vi kunnat erövra världen. 10 böcker, Frank. Det var överenskommelsen. Sen skulle vi avslöja vår hemlighet. Men så kom du till Valleby och hade ångrat dig. Det var därför som du inte fick slutet. För att du skulle bli avslöjad inför din kära publik. Det var därför du skrev lappen till oss. Ja, jag behövde ju hjälp av er. Varför sa du inte bara som det var? Vem skulle ha trott på mig? Jag också. Och jag också. Menar ni det? Ja. Ja. Nej, jag vet inte det jag. Har ni glömt? Vadå? Har ni glömt hur Frank blev förgiftad? Nej. Och svimmade? Ja, det var bara en huvudvärkstablett. Va? Nej. Det var ju bara på låtsas att jag svimmade av. Nej! Det här med att slutet var stulet, det var också ett påhitt. Jaha. Det var det värsta. Som det mesta med dig verkar det som. Vad skulle jag göra då? Va? Vad skulle jag göra? Ni var ju efter mig som galna kattor med det här förbenade slutet. Inte lura oss i alla fall. Nej. Skäms på sig. Ja, verkligen. Hur slutar det nu då? I sheriffens hjärta rasade svartsjukan. Som en lavin. Ja. I de snötäckta Alperna. Kvinnan som han misstänkte hade begått brottet, besatt en skönhet som gjorde honom blind. Han blev förälskad. Vansinnigt förälskad. Ja, trots att kvinnan hade begått ett misstag. Ja, så sheriffen beslutar sig för att låta nåd gå före rätt. Och de förenas i en kyss som får månen och solen att rodna. Och tillsammans går de sitt öde till mötes. Yeah.
december. Vilken månad, va? Ja. Under hela min karriär har jag inte varit med om maken till kriminalitet. Folk är så tokiga. Jaha. Hur går det med hotellet, då? Jag ligger 200 000 minus. Va? Varför då? Hur har det gått till? Förutom Solskensorkestern då, så är Frank Frank som min första gäst en missomras. Nej! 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 Inga fler brott nu, då blir jag aldrig färdig! Hallå? Är det någon där? Hammar! Hallå? Nu ska du ner, din förbaskade glädjedödare! Hallå? Nej, här du, tack! Spar dina ledsamheter till annan av jul! Ronny där? Ja. Hallå? Ja, han är här. Ronny? Nej, jag har inte gjort något. Gäster väntar i hotellets foyer. Gäster? Hör du, det är gäster. Det är ju fantastiska nyheter. Det är ju helt underbart. Du får ursäkta. Ja, men gäster. Jaha. Ursäkta. Tack då. Vi hjälper. Kolla. Hazelwoods pipa. Då ska jag se, vad kan jag göra för er? Familjen Åkerö. Ja, varmt välkomna. Ja, tack. Vi har ju hört så mycket gott om ditt hotell. Och av få in och döma så lär vi inte bli besvikna. Ja, det var roligt att höra. Ja. Vad hade ni tänkt er för rum? Ett med utsikt. Och mjuka tofflor. Mm. Lite chokladbit på kudden kanske? Med fyllning i. Ja. Och jacuzzi-badkar. Ja. Nej, jag har inget. Mm. Hur länge hade ni tänkt stanna då? Över nyår. Mm. Ja, om vi trivs, vill säga. Då ska vi se till att ni gör det. Kan du posta det här? Ja, visst. Mm, min dotter brevväxlar med hertig Håkan av Halland. Det är mycket viktigt att det kommer fram, som ni förstår. Mm. Det förstår jag. Det saknar frimärke. Ja. Jaha. Normalt bistår hotellet med frimärke, men jag har blivit tvungen att strama åt den sista tiden. Så jag har... Kan du inte ta det där? Det där som jag ärvt efter min far. Och han efter sin. Ja. Nej, jag kan inte det. Det går inte. Ja, men då ordnar vi det på annat sätt. Ja. Dagens ungar, va? Ska bara ha. Här är salongen. Varsågod, sitt. Hej. God dag. Får man klappa? Vilken gullig. Vad söt. Ribston är en kinesisk äppeltax. Han är väldigt känslig. Kinesisk äppeltax? Ja, det är en ovanlig ras. Senast förra veckan fick vi ett erbjudande. 200 000 var de beredda att betala. 200 000? Ja, men vi avböjde naturligtvis. Mm, men kärleken har inget pris, förstår du, lilla blodig gullig snuttis. Ja, just det. Här, du glömde din pipa. Tack. Luktar väl inte rök på rummen? Nej. Maja, kan du vädra, tror du? Ja, jag kanske skulle kunna få bjuda på en välkomstglögg innan middagen. Vad trevligt. Är det där familjen Åkerös rum? Ja, hur så? Nej, jag ska bara vädra lite. Äsch! Man borde vädra ut hela hotellet här. Jag förstår inte hur Hazelwood kan släppa in den här golvmoppen här. Vad golvmoppen gjort dig? Du, jag är allergisk mot hundar. Speciellt mot den där. Varm choklad. Har ni det då? Ja, visst. Ja, klart. Jag håller de hus någonstans? Jag kan göra. Kan du det? Ja. Kakao finns i skafferiet bredvid de inlagda päronen. Ja,
jäkla hund. Alltså, det kliar så att jag har blivit tokig. Du får klia tillbaka dem. Och vad hjälper det? De visar ingen hänsyn till oss allergiker. Ska hunden bo kvar så kan inte jag jobba här med. Nej, du tack. En kinesisk äppeltax ska inte få förstöra allting. En liten hund från Kina. Kina. Du. Nu vet jag vad vi ska göra. Så löjligt enkelt. Jag har inte tänkt på det tidigare. Och sen att dricka till. Vi tar champagne genomgående. Utmärkt. Utmärkt. Nej, nej, nej. Man har ändrat sig. Man beställer bara det dyraste på menyn nu. Bräserad oxbringa, tryffelsås, champagne. Det är ju ingen hemlighet att jag ligger på ruinens brant. Men vet du vad? Jag tror att jag har vänt. Svanneby stadshotell. Hotell Slottsparken. Kosmopolit hotell. Toring hotell. Hotell Gillet. Och Grand Hotel. Var det bästa gott något trivs då? Det får duga. Nu är natt i natt, det är dags för den här lilla gubben. Ja, god natt, Lasse. God natt. Vi ses imorgon. Det står här i Vallebybladet om den där katten som blev kidnappad. Han var siames tydligen. Stackars huss och matte. Ja. Förlora en familjemedlem på det sättet. Fruktansvärt. Vad är det för ondsinta människor som är i farten? Då tar vi från början. Det var en gång för länge, länge sedan. En liten pojke föddes i en liten säng. Och här... Hjälp! Hunden! Ribston är försvunnen. Va? Hör du? Jaha, då var det igång igen då. Ja. När upptäckte ni att byrackan, förlåt, hunden var försvunnen? Vi hade avslutat middagen. Saftig oxbringa. Mm. Härlig chokladtårta. Tack. Och lille Ribston gick uppe på rummet och sov. Ja. Medan ni åt. Ja, han var trött. Det var en lång dag med många intryck. Mamma, Ribston kan väl inte vara död? Efter middagen gick vi upp i rummet. Vad var klockan? Ja, långt efter midnatt. Och jag hade precis skickat med en saftig julkorv till lille Ribston. Till ingen nytta visade det sig. Jaha. Ja, här har vi brottsplatsen. Nej, men säg inte så. Lille Ribston måste ju finnas här någonstans. Jag har letat med ljus och lykta överallt. Ja, bara för protokollets skull. Det är inte så att lille Ribston har varit flyktbenägen tidigare. Visat rymningstendenser. Kort och gott, har hundjäken stuckit förut? Nej, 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 nej. Vi hör vad ni säger. Jag förstår bara inte hur ni kan säga något så dumt. Dörren var låst. Ja. In hit. Ja, nog för att det är en intelligent hund, men han kan ju knappast gå genom låsta dörrar, inte sant? Vi har letat överallt.
Åh, vi kan inte hitta honom någonstans. Så ni misstänker alltså att någon har stulit er hund? Ja, någon kallhamrad typ som tänker sälja honom. 200 000 får de minst. Va? 200 000 för en hund? Ja, så nu är vi tyvärr tvingade att kräva ersättning. Ersättning? Mm, för bristande säkerhet. Från hotellet. Då talar vi anskaffningsvärdet naturligtvis, 200 000 kronor. Ja. Vänta lite, vi hjälper polismästaren. Vilka vi? Lassemajas detektivbyrå. Två barn? Ja, de har löst flera fall faktiskt. Ja, jag vet inte. Ja. Men om vi inte hittar Ripston så får ni era pengar, eller hur? Vad säger ni? All right, ni får 24 timmar. Men bara för att visa vår goda vilja. Och under tiden bjuder jag på förfriskningar i salongen. Ja. Och chokladbiskvier. Har ni ett foto på Ripston? Åh oh, nej, tyvärr. Vad var han för ras med igen? Väldigt sällsynt sort. Som heter? Nej, men det är så noga. Ja, det kan vara bra när vi ska fråga runt. Kinesisk äppeltax. Mm. Och vad flinar du åt? Nej, ingenting alls. Yes! Du måste vara väldigt allergisk. Ja, speciellt mot nyfikna barn. Kom här nu. Nå, mina vänner. Hur är det ni brukar säga? Okej. Nu kör vi. Vad har vi? Ja. Hunden är borta. Vi misstänker Pierre. Lasse råkar höra när han pratar med Rita. Han är allergisk och måste sluta jobba på hotellet om hunden stannar kvar där. Och det vill han ju inte, så motiv, det har han. Rita sa någonting om Kina. Kina, ja. Det är kanske dit de vill resa. Till Kina? Mm. Några fler misstänkta? Vi har ju... Ja? Hotellägaren. Hazelwood? Ronny, nej. Det är en gammal god vän till mig. Det är en prima karl. Hans hand var skadad. Det droppade blod på golvet. Han kanske blev biten av hunden när han tog den. Nej. Inte har Ronny tagit någon... Hunden är värd 200 000 kronor. Exakt lika mycket som Ronny är skyldig. Hotellet går med förlust. Det sa han själv. I vår bok, Detektivens ABC, står det... Även en god människa kan halka in på brottets lömska bana. Jo, det stämmer, det stämmer. Jag får inte låta min vänskap med Ronny grumla mitt omdöme. Men jag hoppas vid Gud att ni har fel. Pierre, han har ju också motiv. Det sa ni ju själva. Han läste någonting och jag ska ta reda på vad. Och jag ska ta reda på om någon har sett den kinesiska äppeltaxen. Bra. Ja, men då klarar ni er själva så länge. Ridån måste upp. På teatern. Just ja. Tack ska jag ha. Inga upprutna fönster. Tillgång till nyckel alltså. Pierre? Ja? Hämtar du en flaska vin ur källaren? Minst 100 år gammal. 100 år? All right. Det ska bli... Ja, sen har jag varit i flera tillfällen i Köpenhamn. Det är ganska säreget. De säger ju inte grädde till exempel. Säger frö. Och deras flagg är också. Den svenska flaggan är blå och gul, men den svenska är märkligt ont. Ja. Ja.
trots att vi ligger så nära varandra. Det är alla slags grönt. Röd är... Ja, det kan ju vara så att de har ett väldigt bra på er. Ja, det är en annan sak. Köpa. 3 skilling bank och vilja att betala rekordhögt pris för frimärket. Det är ganska riskigt egentligen att man har gjort det där med att man placerar stora människor i stora länder. Trygga ring kan ingen vara. Nej, men se man på. Är det inte Vallebys egen ornitolog som kommer på besök? Vad kan jag hjälpa dig med? Jag ville fråga en sak. Ja, har det med julspelet att göra? Nej, det är en annan sak. Nej, jag förstår. Ja, tiden runt jul rymmer ju många svåra frågor. Inte minst om mannen som hänger här. Nej, det är inte det heller. Utan? Det gäller om en kinesisk äppeltax. Kinesisk, vad då för någonting? Äppeltax, har du sett en sån? Ja, vi har ju brinnande buskar och gräshoppor. Men kinesisk äppeltax. Och det ska vara något bibliskt. Kinesisk äppeltax? Ja, då det vet jag mycket väl vad det är. Redan de gamla grekerna beskriver dessa uråldriga klippformationer. Eller var det Picasso som målade? Kinesisk äppeltax. Kan det vara ett slags armsmycke? Ni menar en äppelsort? Nej, en hundras. Alltså en hund? Med 4 ben, blöt nos och svans? Ja. Det låter att jag skrattar, men om det är något jag vet allt om så är det hundar. Det finns ingen hundras som heter kinesisk äppeltax. Hemgjord glögg, russin, mandlar. Ja, tack. Imorgon är Hazelwood. Hur så? Han hade ju skadat handen. Nej, han hade nog bara skrapat sig lite. Ja, det forsat ju blod. Ja, han måste ha gjort något annat. Kära polismästaren, om jag hade fått eller så skulle jag kunna... Om jag... Nej, men se, polismästaren, vilket sammanträffande. Hur så? Det var precis er som jag sökte. Om det har skett ett enda brott till här, då säger jag upp mig. Nej, nej, jag kom hit av en helt annan anledning. Inte nu. Inte nu. Sara hade rätt. Det finns ingen hundras som heter kinesisk äppeltax. Men varför säger familjen det då? Ja, varför ljuger de för oss? Varför klippte Pierre ut den där tidningsannonsen? Det är ju Hazelwoods frimärke. Herr Åkerö. Jag känner igen det namnet. Vi har ju sagt det ganska många gånger nu. Det är inte det. Vänta, jag ska kolla en sak. Åkerö plus Pomona plus Ripston, hunden. Det är äppelsorter. Det var därför jag kände igen det. Jag har hört det förut. Men inte på människor, utan på äpplen. Du har väl inte gjort något dumt nu, Ronny?
En timme kvar. Sen får vi våra pengar. Men vad hjälper pengar? Ett av sorg, brustet hjärta. Stackars Ibston. Vem kan ha tjuvat bort vår öring? På oss att hitta hunden. Okej, nu kör vi. Vad har vi? Ronny Hazelwood. Han har skuld på 200 000 kronor. Och Pierre, han vill bli av med hunden så han kan jobba kvar. Och sluta nysa. Precis. Och så var det där finmärket. Jag tänker mest på familjen Åkerö. De säger att Ribston är en ovanlig ras, värd massor med pengar. Fast det är den inte. Vad vet vi mer? Att de har bott på lyxiga hotell i Stockholm, Göteborg och Malmö. Men det får man väl. Fast tänk om de hänger ihop. Städerna och familjens namn. Äppelsorter och städer. Kolla en massa tidningsartiklar. Kolla på den första. Familjen Delicious, med rötter i Amerika, söker förtvivlat efter sin försvunna hund. Kolla på nästa. Skandal på hotell i Göteborg. Familjen Tillich i tårar när den stulna hunden inte kunde hittas. Tillich och Delicious. Båda är äppelsorter. Precis som Åkerö. Kära Ronny, min gamle vän och vapendragare. Jag kommer nu med den ledsamma nyheten. Eller beskedet. Jag kommer med det ledsamma förtvivlade beskedet att jag måste gripa dig för att du har tagit något som inte är ditt. Ja, förstöld helt enkelt. Nej, det går inte. Jag kan inte göra det. Jag kan inte. Polismästaren. Nej, men hej. Vi tror att familjen Åker och har tjubat sin egen hund. De åker runt på olika lyxhotell. Och vet du vad de gör? De byter efternamn på varenda ställe. Familjen Delicious och Tillish. Hunden Ribston och dotter på Mona. Vänta lite. Nu hänger jag inte med här. Äppelsorter! Allting är bara påhitt. Det var som 17. Varje gång de ska åka vidare försvinner deras värdefulla hund. Sen kräver de hotellet på pengar. Samma sak händer på varje ställe. Vi tror att de är bedragare. Mm. Så Ronny är oskyldig? Ja. Åh, oh, tack. Där föll en stor sten från mitt bröst. Men var är hunden då? Vi tror att den är kvar på hotellet. Vi ska sätta dit dem. Vi har en plan. Bra. Skynda er till hotellet och försök uppehålla dem. Men tänk om de smiter. Ja, men ni kommer säkert på ett smart sätt att hålla kvar dem. Men skynda er på nu då. Jag kommer så fort jag kan. Nu är det bara en minut kvar. Sen deras tid ute. Familjen Åkerö som har tagit sin egen hund. Nu är jag tillbaka om ett ögonblick. Vi tror att Ribston är i en av väskorna. Så vi måste bara hindra familjen från att åka tills polismästaren kommer. Så, då har de 24 timmarna gått. Ska vi be och få tacka för oss? Vi ska bara inspektera rummen först. Så tills att ni inte har glömt något. Uh-huh. Ja, det är en liten extra service som vi har här på hotellet. Mm. Så. Ska vi ta den här? Ja, det gör vi. Ja. Den kan de gott bjuda på. Jag tar dem här också.
inte fråga om vi hittar drivstan. Va? Har ni hittat vår lilla puttinutt? Nej, tyvärr. Det var väl det vi visste. Ja, det blir dyrt för hotellägaren. Det är ju synd att något så tråkigt ska hända på ett annars trevligt hotell. Vi tänkte hjälpa er med väskorna. Nej, det behövs inte. Jo, men vi vill. Den är ömtålig. Väskan eller innehållet? Det är min favorithatt. Så nu går vi. Kom. Men den här kanske jag kan få ta. Ja. Oh. Den är varm. Bara polismästaren har hunnit kolla nu. Kom. Barbro? Hej. Jag tänkte att våra röster, din och min, de passar bra ihop. Jag har också tänkt på det. Ska vi föreslå polismästaren att få sjunga en duett ihop? Du tänkte precis som jag. Men det kommer han aldrig att vilja. Inte. Han är ju så vrång nu för tiden. Jag tror det har med hotellägaren att göra. Hans god vän. Ja. Kanske vår son, alltså din och min, får honom på bättre tankar. Hjälp! Oj! Vad är det här? Polismästaren! Vad hände? Lossnat hjul. Jag vet inte vart jag tog vägen. Sånt här? Shit! Vad har hänt? Kan du stå på den? Kom, vi lägger honom i krubban. Men nej, inte krubban. Inte krubban. Får jag staven? Ja. Tack. Bråttom. Det var fasligt vilken tid det här ska ta. Noggrannhet är en dygd, säger de. De? Vilka de? Dumma svart. Agera naturligt. Morgon. Hur har natten varit? Vi har inte sovit en blund. Stackars Ribston. Jag har för sådana syner. Att han ligger någonstans i dike och fryser. Ja, alldeles blå om lilla nos. Var är han? Och här ska vi bara jag vet inte. Jag verkar inte ha kommit. Nej, men det är ingen risk, vännen. Ja, då var det dags. Ja, en liten kråka bara. Och så, Rita, ja. Notan, vad hamnade den på? Ja, 11 824,50. Mm, den river vi, va? Ja, fattas bara annat. Ja, och sen gällde det ersättning för Lille Ribston då, 200 000 riksdaler, tack. Ja. Börja. Ja, först vill jag skicka med en present. Ja. Vad är det där? Färdkost till Ribston. Men han är ju inte här. Älgkorv. Så då kan du lägga på locket, då har vi sett den där. Ja, varför det? Är du rädd att Ribston ska känna doften? Öppna väskan nu här, Åker. Tar du ton, va? Gör som Lasse säger nu. Ni vill alltså att vi ska öppna väskan? Den där, ja. Mm. Försök inte spela oskyldig. Favorithatt. Ni har rätt. Vi behöver inte spela oskyldiga. Och ni borde lära er att det är fult att komma med falska anklagelser. Tack och adjö. Vi skickar en räkning, det kan ni lita på. Ett
öppna väskan nu här, Åkerö. Försök inte spela oskyldig. Favorithatt. Tack och adjö. Vi skickar en räkning, det kan ni lita på. Jag såg dem smyga runt husknuten. Kom, fort! Aj, aj, aj. Aj. Så, lite, nej, lite högre. Så, bra. Otroligt smart av det. Ja, jag visste att de var oss på spåren. Jag har den. Ripstone. Vi var visst inte så oskyldiga. Men... Inga män. Nu ska jag ta er till ett ställe där ni garanterat får bo gratis. Finkan! Hade rätt hela tiden. Ett tag tror jag faktiskt att polismästaren misstänkte mig. Nej, absolut inte. Vi var bara lite oroliga över ditt finger. Jaha, jag skar mig på en burk gåslever. De här nålarna hjälper inte. Rita, vi kan inte behålla den där hunden. Kinesisk akupunktur, det hjälper mot allt. Du var lite tålamod bara. Ett tag trodde vi att det var du också. Va? Ja, varför klippte du ut den där annonsen om det där frimärket? Ja, jag ville visa Ronny. Ronny, det är någon som vill köpa det där treskillingbankot som du har där ute. För 200 000 kronor. Är det sant? Ja, så nu kan du bli kvitt dina skulder. Det där gamla frimärket. Mm. Men det är ju fantastiskt. Men då kan vi ju fira. Vet ni vad? Jag tror vi ska ta öppna den här gamla chokladasken. Ja. Jag kommer inte att putsa mig. Kommer du gilla bullar då? Ja, bullar. Kakor. Tror ni gillar pepparkakor? I alla fall dina hundpepparkakor. Ja. Specialuppdrag. Nej, ska vi inte repetera? Vi har ju premiär snart. Ja, det här är faktiskt viktigare. Viktigare? Ja, just idag menar jag. Dino, du kan ta över. Öva på era solopartier. Så ses vi igen om 20 minuter. Maria, du ställer så. Nej, där på stillahet. Mohammed, skärp. Du hör det. Jag bestämmer. Säg vart du ska. Vad tömt du är. Nej, inte. Är det ju? Säg då. Okej, du får tre ledtrådar. Julafton, present, hemligt. Till mig? Vad har du under jackan? Jag tar inga risker för ficktjuvar igen.
Det är polismästaren. Vart är han på väg? Det ska inte vara några problem. Var ska du? Ja, jag har ett uppdrag. Och yrkets vägnar. Ja, hela Sveriges vägnar. Den här gången är det så hemligt att inte ens ni får följa med. Vad är det som är så hemligt? Ska inte banken vara öppen? Det är stängt! För med henne? Vad skulle polismästaren egentligen? Vi går och kollar. Gammal låda. Varför är det så hemligt? Ska vi låtsas att vi har ett ärende till banken? Men det är min gris. Du får tillbaka den sen. Kom nu. OS-guld i sin ungdom. Men på senare tid så har han haft svårt att gå. Det är tragiskt. Och idag så kunde han inte ens komma till sitt jobb. Jag har visst inte presenterat mig. Bankdirektör Hammar till er tjänst. Lasse vill sätta in sina pengar. Ja, så hur mycket då? Ja, hela spargrisen antar jag. Vi kan väl sätta in den där inne i den nya lådor och sånt? I valvet? Ja, det är mina julklappspengar. Och han har redan blivit av med dem en gång. Kör till då. Men det får gå snabbt. Ja. Ja. Här får ingen vara. Vi stänger nu. Det här går fort. Jag har lovat pojken att han ska få ha sina besparingar här inne. Det här är Maria de la Cruz. Vaktchef på banken. Hej. Skynda på då. Klockan är snart 6. Vad händer då? Då slås bevakningskameran och laserstrålarna på från centralt håll. Och då vill vi inte vara här. Vad är det här? Det är en statshemlighet. Vill ni se? Ja. Papp, papp, papp. Men Maria, det är ju bara barn. Coolt. Vi skulle precis stänga. Jaha. Jag glömde mössan. Ja.
Klockan är 6:01. Skynda på. Japp. Skynda på. Herregud. Jag glömde min pärm där inne. Maria, hinner jag? Snabba dig på. Noggrannhet är en dygd i mitt yrke. Jag kontrollerar personligen att laserstrålarna går på. Och det är jag och ingen annan som öppnar och stänger dörrar på den här banken. Så, då var det klart. 3 sekunder kvar. 2, 1. Ni kan alla sova lugnt i natt. Guldet är i säkert förvar. Ja, tack. Guldet ska inte stanna här. Imorgon åker vi vidare med tåg till den stora banken i huvudstaden. Så guldet ska alltså bara sova över här? Alldeles riktigt. I natt är det vår lilla bank som ansvarar för det. Det är mycket viktigt att ingen får veta om det här. Ingen i hela Valleby. Guld har en magnetisk kraft. Ni måste akta er. Man kan bli guldtokig. Vad är det? Jag känner mig så konstig. Konstig. Tänk om jag håller på att bli guldtokig. Guldtokig. Det är klart jag vet vad guldtokig är. Diamanter är en sak. Men guld är något helt annat. Många klarar sig inte ens att vara i närheten av det. Men kärleken förblindar många. Men guld förblindar alla. Men varför? Ingen vet. Vissa klarar inte ens att känna doften av guld. Den förför, den lockar och pockar. Men har man väl fått en smak på det så vill man bara ha mer och mer. En bonde ägde en gos som varje dag värpte ett ägg av guld. Han levde gott av äggen och blev mycket rik. En dag tänkte han, en sån gos måste vara gjord av rent guld. Om jag kunde bara få allt guld på en gång så skulle jag bli ännu rikare. Han slaktade gosen bara för att finna att hon såg likadan ut inuti som alla andra gäss. Ni vet, hjärta, lever, tarmar. Gåsen fick han aldrig tillbaka. Och han blev dessutom av med sitt dagliga guldägg. Hur vet man att man har blivit guldtokig? Han får feber. Feber? Hallucinerar. Hallucinerar? Se i syner. Hjärtat klappar som en stånghammare. Man kan få lite röda, jo, nästan blå lilla örsnippar. Finns ingen medicin? Min farbror i Istanbul höll upp alltid en spegel. När köpmännen visade symptom att han har blivit guldtokig. Spegel? En sån här? Typ. De fick själva se sina förryckta, giriga anleten.
guldtokig människa är ingen vacker syn. Nej, nu måste jag till teatern. Ingen rast, ingen ro. Bara slita, bara gno. Mormor. Kolla hörsnipparna. Ibland kan man bli röd om öronen av kylan också. God morgon, god morgon. Det var en gång för länge, länge sedan. En liten pojke föddes i en liten säng. Och här kommer far. Han är... Dino. Dino. Du är inte 100 år. Jaha, vad är Mohammed nu då? Här! Här kommer jag. Ledsen, jag är sen. Jag fick besök av dina små assistenter i morse. De undrade vad guldtokig betyder. Ja, vi tar samma sak en gång till. Dino? I natt drömde jag om guld. Det gjorde inte jag. Tänk om jag håller på att bli guldtokig. Det känns som jag har fått feber, hög feber och hjärtat slår. Det är klart att det slår. Annars vore du död, ja. Extra hårt. Titta. Vad ser du? Du kanske får ligga i sängen hela julafton när alla andra äter marsipangrisar och har skoj. Jag kanske inte har någon feber. I alla fall inte så mycket. Ja just det, har du hittat någon julklapp? Nej, jag har inga pengar. Men just det. Spargrisen är på banken. Vi måste hämta honom. God morgon. Hej. Hej. Jag tror nog att det där är mitt ansvar. Vi skulle vilja hämta min gris. Den är i valvet. Det finns väl bara en gris? Min gris. Laserstrålarna stängs av om 5 sekunder. 3, 2, 1. Är det alldeles säkert att allting är avstängt nu? Ja. Det är nog bäst att jag försäkrar mig om det först. Vi vill ju inte ha någon kalabalik här. Polismästare, du skulle sitta fin med några flera repliker. Vet, när allt kommer omkring, nu är jag faktiskt 3 personer. Ja, vi får se, Mohammed, vi får se. De 3 visa männen, du behöver inte alls leta efter Jesus barnet. De kan vara på skattjakt, mer spännande. Så ser de stjärnan som lyser över Betlehem. Lyser som av guld. Kan du skynda? Det är Maja. Du måste skynda dig till banken. Nu! Det är omöjligt att ta sig förbi laserstrålarna. Vad ska vi säga då när de kommer få hämta guldet? Vårt lands guldreserv. Vad ska vi göra?
Vad ska vi säga? Vi måste ringa rikspolisen. Vänta lite! Bristen, vänta lite! Har något annat blivit stulet? Inte min spargris. Och de här papperna är ju ingenting värda för dem. De är ju bara ute efter guld. När kommer de som ska hämta guldet? Klockan 12. Okej, någon har alltså stulit guldet. Vi har 3 timmar på oss och lista ut vem det är. Vi? Ja, Lasse och Maja är mina assistenter. Lasse, Majas detektivbyrå. Ja. Det är alltså ni som är Lasse och Maja. Varför har du inte sagt någonting? Jag har ju läst om er i Vallebybladet. Hur är det med övervakningskameran? Kameran går på samtidigt som laserstrålarna. Det sker centralt från klockan 18.00 till 09.00 filmas allt som sker i valvet. Ja, tack. Låt oss titta på den filmen. Han hade röda örsnibbar. Vadå? Bankdirektören, han kanske också blivit guldtokig. Lasse, nu ska vi inte låta fantasin skena iväg igen. Äntligen, polismästaren. Äntligen? Ja, jag vill inte verka otrevlig. Och jag har vänt andra kinden till, både 2 och 3 gånger. Ja, nu förstår jag ingenting. Jag har försökt att fånga er uppmärksamhet. Ledsen, men idag har jag fullt upp. Det har ni ju känt! Ni har aldrig tid med mig. Jag är mitt uppe i en brottsutredning. Det här är minst sagt orättvist. Det gäller att välja sina tillfällen. Adjö. Tack för ingenting! Nu har jag varit polismästare här i snart 23 år. Denna lugna lilla stad. En felparkerad buss. En stulen cykel. En katt i träd. Och så kommer december. Och när jag äntligen ska få förverkliga min dröm och hedra mina stackars föräldrar, Då förvandlas hela Valleby till ett kriminellt inferno! Ett brottslingarnas mecka, ett eldorado för tjuvar och banditer! Inte bara juvelstölder, galna mumier, ficktjuvande apen, nej! Nu har dessutom hela Svea rikes guldreserv blivit stulen! Vi kan titta på filmen, Lasse och jag. Bra. Hör du? Det låter som någon spelar curling. Men tjuven måste ju finnas med på bandet. Guldet kunde ju inte bara flugit iväg. Varför syns det inget då? Vi måste ha missat något inne i valvet. Tillbaka till brottsplatsen. Nej, jag orkar inte. Jag är faktiskt guldtågsjuk. Okej, jag går. Men du får kolla på bandet igen. Ruta för ruta. Kolla om du ser något. Vad som helst. Det är fullständigt oförklarligt. Oförklarligt. Och oförlåtligt. Allt går att förklara. Jag har lite tid bara. Direktören! Telefon! Ja. Och så plikter på dig också. Ursäkta mig. Såpa. Falsk botten.
måste akta er. Man kan bli guldtokig. Det var en gång för länge, länge sedan. En liten pojke föddes i en liten säng. Och här kommer folk. Polismästaren! Här kommer, där! Där! Polismästaren! Och där, nej, här! Här kommer far. Polismästaren! Vad jag gör som är fel? När jag är här, ja, då missköter jag mig som polis. Och när jag är polis, ja, då missköter jag mig som regissör. Och den här gången så är brottet allvarligare än någonsin. Hela Vallebys rykte står på spel. Vad är det som har hänt? Vi klarar oss själva idag. Ja. Ja, går du? Ja, men det ordnar sig. Jag kan hjälpa dem med dansstegen. Ja, och jag kan göra minimanimane övningar. Ja, och vi kompar dem. Ja, går du, polismästaren? Jag kilar iväg. Nej, men tack, kära ni. Ingenting. Gud, vad söta ni är där. Tack. Ja, jobba på. Ja, det ska vi. Kanske inte bara vara borta så länge. Vi kan hålla fallet. Bra. Ja. Ja. Men Tina, vet du vad? När jag får tag på den som har gjort det här, då... Hemligt kryp in. Ett gömställe för en tjuv. En ganska liten tjuv. En ganska liten tjuv. Med ett sönderrivet fotografi av... något. Och en massa såpa. Som tjuven häller ut på golvet. För att kunna skicka ut guldtackorna ur valvet. Under laserstrålarna. Det var det ljudet Lasse och jag hörde på bandet. Men varför ser man inte någon? Och framförallt, vem var i lådan? Guld. Guldtackor. Guldmedalj. OS-guld. Guldmedalj och Rutger Bjurkhage. Sveriges guldmedaljör i gymnastik, OS i Rom 1960. Gymnastik? Efter en liten vig person som kan trycka sig ner i en liten låda. Ja,
och som har tillgång till sopa. Polismästaren, jag tror vi har svaret. Vad är det där? Titta närmare. Ett rött krulligt hårstrå. Bankdirektorn! Kan ni vara vänlig och komma hit lite? Ska ju Jesus komma in? Och Jesus är på uppdrag. Ja, men nu har han väl varit ute och ränt lite väl länge. Är polismästaren här? Han är på ett viktigt uppdrag. Viktigt och viktigt. Vad håller ni på med? Vi repeterar. Får man titta på? Nej, se, det går inte. Ni får alls stilla er till premiären. Just det. Det är bara 3 dagar kvar. Se så! Ni fick en i en strut. Ni anklagar alltså min trotjänare Rutger Björkhage för att ha stulit guldet. Bevisen talar sitt tydliga språk, ja. Bevis? Lite ludd. För guds skull, han sitter ju i rullstol. Om man skulle kunna ha skjutsat ut allt guld, hur skulle han kunna ta sig ut själv? För via laser, utan att synas i kameran. Ja, vi kanske inte har alla svar. Men om ni bara är så vänliga och hämtar hit herr Björkhage så får vi se vad han har att säga om saken. Det är en sak till. Va? Vadå? Dörren till bankvalvet. Man kan bara öppna den utifrån. Någon måste hjälpa honom. Ni ville tala med mig. Har ni hittat uslingen? Var inte oroliga, när larmet går ikväll kommer ni bli upptäckta och utsläppta. Och då är vi långt härifrån! Rutger, bry dig inte om det där. Vi måste få in det sista guldet. Kom så sticker vi. Ni är bara guldtokiga. Lägg av!
Det funkar. Vad försiggår här? Vilka är ni? Hemliga polisen. Kage är så bra på gymnastik kunde han vika ihop sig till en boll. Och gömma sig i den andra lådan. Han låtsades bara sitta i rullstol för att ingen skulle förstå hur vig han var. Trots att han är gammal. Och när vi trodde att bankdirektören gick för att hämta sin perm så satte han upp ett fotografi av bankvalvet framför övervakningskameran. Fast utan min spargris på. Precis. Så utan att synas så klättrar Björkhage ut ur lådan, gned in guldtackorna i såpa och skjutsar dem över golvet ut ur bankvalvet. Och där står bankdirektören och väntar. Men det svåraste av allt, Rutger Bjurkage måste komma ut utan att utlösa larmet. Men om han tagit Oves guld så... Ja! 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 Fortsätt! Fortsätt nu! Nej! Falska uslingarna. De skulle dela upp tjuvgodset på julafton. Tjuvgodset? Just snygga julklappar, va? De hade verkligen blivit guldtokiga. Nu är det över. Tack vare er. Nu är det snart jul. En halvtimme till genrep, mina vänner. Ja. En halvtimme. Aj. Just det, dörren är stängd. Aj. Vi stängde den. Ja, precis. Ja. Dragmaskinen fungerar nu. Ja, utmärkt. Vad är det som har hänt? Nej, det är alltid under kontroll, alltid under kontroll. Eller hur, Christer? Inte riktigt. Diskolamporna, någon säkring. Jag kommer. Ett ögonblick bara. Sen ska ni få se på en riktig smällkaramell. Ja. Titta vad jag hittade! En tårta! Tårta! Vem är det ifrån? Polismästaren kanske? Aha, var det det han menade med en smällkaramell? Nej, men vad står det? Lycka till! Ni omitas solum ambulantum. Någon vill bjuda på tårta. Vem då? Ja, någon som önskar oss lycka till. Lycka till? Ja, det kan vi behöva. Men hörni, det är inte bra att repetera på tom mage. Vi hygger in. Hur många blir vi? Jag är inte hungrig. Och då har jag ändå inte ätit frukost. Ja, det är premiärnerverna. Nej, ingen tårta för mig, för då kommer inte jag ur kostym. Nej, inte jag heller. Jag äter bara godis på lördagar. Ju färre munnar, desto större bitar. Då blir vi fyra. Fem.
marsipan? Ja. Nej, då får det vara. Jag äter bara 85% i belgisk choklad. Då är det fina. Vi hygger med. Ja. Där! Ska vi ge polismästaren en julklapp? Vad är den perfekta julklappen till en polismästare? Ja, jag kan sticka en halsduk som det står polis på. Nej, jag är inte så bra på att sticka. Vad är det? Min tand. Åh, vad äckligt! Jag tappade min tand. Nej, sluta. Wow, vad jättekletigt. Oh. Gud, vad äckligt. Vart är ni på väg då? Ja, alltså, den här, den är väldigt trevlig. Den handlar om ungerskt broderi genom tiderna. Det är väldigt fina illustrationer. Titta, titta så fint. Nej, tack. Men nu vet jag, nu vet jag. Jakten på den onda clownen, en rafflande thriller. Jag tror polismästaren har fått nog av brott. Oh. En slipsnål där, med odlad pärla. I och för sig brukar polismästaren ha slips, men... Pärlor är inte direkt hans grej. Här har vi manschettknappar, rent guld. Nej, absolut inte guld. Nej. Nej. Usch. Vet jag inte vad jag ska hitta på. Jag kan inte bara fråga honom rakt ut. Polismästaren, vad önskar du i julklapp? Det blir ingen överraskning då, men det kanske är lika bra. Ah, Lasse och Maja, vad trevligt att stöta på er idag igen. Ja, ni är på väg till teatern. Är det inte bättre att vara ute i friska luften en sån här vacker dag som denna? Ah? Nej. Teaterdamm är inte nyttigt. Var det särskilt eller? Håll er borta från sötsak. Sötsaker? Uh-huh. För att det blir nog av gotter på julafton. Ja. Nu stämmer instrumenten. Nu gäller flickor. Försök håll tempot nu, Svenborg. Jag håller tempot. Det är Ingeborg som byter tonart. Jag är tvungen. Siv går ner i adagio. Ja, så långsamt sjunger hon inte. Men Mohammed Karat däremot, han missbrukar fortissimo. Ja. Jag ska tänka på fortissimo. Men jag ska vara grandissimo. Hallå? Va? Vem är... Har du glömt mig? Sally Solo, Vallebybladet. Jag skulle få en intervju med dig inför premiären. Ja, just ja. Vi har genrep idag. Ja. Vem är huvudrollen? Jesus. Jo. Ja. Men vem spelar Jesus? Jag. Ska du? Hej, välkomna Lasse och Maja, kom. Idag är det dagen D, generalrepetition. Det är faktiskt viktigare än själva premiären. För idag får vi veta om allt fungerar. Vad önskar du dig i julklapp, Lisnettan? Nej, inte ska ni ge mig någon julklapp, inte. Önskar du ingenting? Jo,
Mest av allt önskar jag mig att julspelet blir en succé. Det blir det. Absolut. Ja, ja, då kör vi hörni. Generalrepetition. Lycka till. Nej, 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 nej. Man får absolut inte säga lycka till på teater. Det betyder otur. Spark där bak. Ja, men det är så man säger lycka till på teatern. Sparka nu. Ta i lite. Bra. Så, gå och sätt dig. Ja. Ja! Nu kör vi! Och nu ska jag berätta för er vad julen är. Varsågod, Siv, fortsätt. Då trivs vi som... Nej! Vad är detta? Hur är det med er egentligen? Fruktansvärt ont i magen. Ni kanske har ätit en olämpligt skaldjur. Och det enda vi har ätit är... Tårtan. Vi måste ha blivit förgiftade. Polismästaren har rätt. Vi måste ställa in. Över mig. Så sket det sig. Jaha, en saffransbulle och en slät kopp kaffe, tack. Mm. Vet du vilken bok i Bibeln som passar bäst vid halt väglag? Psaltaren! Psaltaren, salta. Jag fattar. 18 kronor, tack. Har du hört den här då? Det var en präst som gick i parken och så fick han en klick fågelbajs i hår och så säger jag: Käre Gud, tack för att inte kor har vingar. Var det något annat? Hur går det med julspelet? Jag har inte hört, det är inställt. Nej, vad säger du? Varför då? På grund av sjukdom. Dino är jätteledsen, det är vi alla. Hela Valleby har sett fram emot det här julspelet. Det skulle bli det första på 10 år. Hur länge får vi vänta nu? Ja, vad synd. Ja, tack. Det måste ju vara tårtan. Vilka åt av den? Enkelt. De som blev sjuka. Solskedsorkestern och Mohammed Karat. Lukta. Så här ska inte en tårta.
borta lukta. Konstigt. Neomita solum ambulantem. Vad betyder det egentligen? Vad händer nu? Vi ställer in. Nej, men är det verkligen så illa? En musikal utan orkester, det är ingen musikal. Skriv det. Sara, har du sålt en tårta till någon på teatern? Kanske. Kanske inte. Jag vet inte. Var det något annat? En blåbärsmuffins. Har du sålt en marsipantårta till någon då? Ja, säkert 100 stycken senaste dagarna. Har du skrivit det här? Neomitas, ja. Vad betyder det då? Ingen aning. Det blir 30 kronor jämt. Ska bli. Vem beställde den? Det var någon på telefon. Tack. Sen fick jag ordra om att ställa ut tårtan utanför dörren. Såg jag aldrig vem någon som hämtade. Mm. Brukar dina tårtor lukta så här? Nej. Vad har ni gjort mer än? Det är inte vi. Jag känner igen doften. Påminner mig om något. Vadå? Ursäkta mig. Snälla Lasse-Maja, jag har inte tid just nu. Kan inte komma tillbaka efter stängningsdags? Okej. Nu kom jag på det. Det luktar som min hostmedicin. Titta! Solskensorkestern och Mohammed Karat. Aj, som satan! Jessica, menar jag. Tänk om julspelet blir av i alla fall. Ja. Ja. Mm. Kom. Mm. Vi skulle kunna göra det till en pantomim. Vad är det? Man använder sin kropp, men inga ord. Så här. Polismästaren, hallå där. Solskensorkester. Mohammed, vad gör ni här? Vi trodde att det skulle sättas upp ett julspel på den här gamla dammiga teatern. Och att vi var orkestern som ställer upp i alla väder. Ja, men... Vi gjorde ett avkok på märgpipa och rotfrukter. Det är ett gammalt beprövat recept från Karl Gerhards dagar. Det hjälper både mot magbesvär och klena nerver. De kom över med en termos till mig också. Nej men gud. Ja, men ni är ju ändå för rara. Se så. Nu finns inte tid för sentimentaliteter. Nu ställer vi upp instrumenten, flickor. Ja. Låt oss spela brallorna av hela Valleby. Ja. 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 Här är vi. Nattens kyla, den gör mig kall och stel. Det känns varmt och tryck med en kamel. Palmens skugga svalkar under dal. Om du blivit varm i din kaftan. Mycket bra, mina vänner. Tack. Tack.
tar vi nästa nummer. Ja. Ljuset är på plats. Ja, tack Christer, tack. Siv och Dino, ja. Där. Där tror jag. Ni gör entré där borta. Och så lite egyptisk dimma på det här. Och kamelen, du kommer därifrån. Ja. Precis, bra Mohammed. Och Palm, du är Palm där borta. Du vet. Bra. Och nu ska jag berätta för er vad julen är. Men vad? Vem är det som saboterar? Vem vill förstöra mitt liv? Titta repet. Någon måste ha skurit i det. Alla kulisser kunde ha fallit. Vilken tur att ingen blev skadad. Men vem och varför? Nu får det vara nog. Ja. Det är ett jäkla sätt. Vi ska inte ge upp. Inte när vi har kommit så här långt. Exakt. Vem det än är ska han inte få lyckas. Nej. Han ska inte få lyckas. Vad är det med Sylvester? Det lät som han blev rädd för något. Apan. Polismästaren. Va? Du måste fortsätta. Va? Innan det händer fler olyckor. Han kanske är kvar. Alltså Maja, var försiktiga. Då fortsätter repetitionerna! Ja! Vi tar ifrån C3. Där Dino. Ja. Titta! Lasse! Maja! När Åmi tar solen med ambulant. Okej, nu kör vi. Vad har vi? Vem är det som vill förstöra? Det är latin. Glöm mig den som vandrar ensam. Vem gör det? Åh, det står alldeles still. Så där ja, nu är det klart. Så nätt stoppar man inte ett julspel i Valleby. Och kan jag sova? Ja, du och Dino får hålla vakt ute i foajén här. Vakt? Får jag ju? Mamma. Mången skurk, bära svarta kläder, skarpa ansiktsdrag, en ständigt arg min och välansad mustasch. Mustasch? Ja, det står så. Min mormor har mustasch. Din mormor? Ja, en liten fjunig sak. Kan det vara hon som är skurken? Andra kännetecken är och det lätta hysteriska skrattet. En insmickrande röst och ett arrogant självförtroende som gör att det avslöjar sina hemliga planer. Känner vi någon sån? Kom in. Hej. Hej. Ja. Här har ni det ju riktigt trivsamt. Mm. Lösta fall. Mm. Ja. Ja, det är några stycken. Mm. Får hoppas att det blir en låda till. Mysteriet med teatersabotören. Mm. Hur går det med sabotören? Ja, vi ska sova över på teatern i natt. Får man prova? Ja, visst.
Oj. Oj, vad gott. God jul. God jul. Hej. Hej. Var en gång en man, en förtrollande man, sa att han gått långt över hav, över land. Sorgs. Sorg! Nu! Ska du följa med mig? Snuffa! Julafton. God jul. God jul. Vad fin där. Du med. Varsågod. Till mig. Tack. Jag är inte dig. Tack. Får man öppna på en gång? Ja. Oj. Oj. Vilka coola. Han sov väl hos er på scenen i natt? Nej, tack. Karla för sig. Jag trodde han sov hos dig. Ute i foajén. Nej. Men är det ingen som har sett honom? Nej, inte sen igår kväll. Bara det inte har hänt honom något. Ja. Var är alla? Hej, hej. Vi skulle bara ge en spark i baken. Man får inte säga lycka till på teatern. Han är borta. Vem? Polismästaren. Vi kan inte börja utan polismästaren. Utan polismästaren blir det ju inget ljusspel. Nej. Ni måste hitta honom. Ni måste. Var ska vi börja? Vi ses här sen. Nej, nu är det jag som pratar. I över en månads tid har jag försökt att få kontakt med dig. Men det har varit den ena undan flykten efter den andra. Antingen så har du inte haft tid, eller så har du varit tvungen att fika. Ja, du har faktiskt varit rent ut sagt oförskämd mot mig. Men nu ska du lyssna. Nu går det i alla fall, ja. Nej, men ta det lugnt. Det börjar snart. Sätt dig. Nu skulle jag börjat för länge sedan. Det börjar. Sätt det. Det börjar. Hörrni. Jag har riktigt onda aningar. Vi kan inte bara springa omkring så här. Vi måste tänka. Okej, nu kör vi. Vad har vi?
Tårta, sabotage, neomitas. Solomambulanten. Glöm mig den som vandrar ensam. Vem gör det? Det är skandal! Vadå? Kyrkklockorna. De ska klämta på julafton. Det har de gjort ända sedan jag var barn. Kyrkklockorna? Ding dong, ding dong, ding dong. Ingen julafton utan kyrkklockor. Prästen. Let me try. Da do the bow. Dow wah. Jesus Christ, superstar. Who do you think that you really are? And there's no business like show business. No business at all. La ba da ba da ba da ba. Ba ba da ba dee da wa ba dee da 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 dee da dee da whoo ba dee da dee da ba da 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 dee whoo da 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 la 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 la. So let me be your show. Men släpp henne, släpp henne! Ta ut mig! Ta bort det där! Men varför har du inte sagt något? Du är ju perfekt. Mina damer och herrar, hjärtligt välkomna till Vallebys julspel. Över hav, över land, sorgsen blir.
blick och klok. Hans ord står i en bok. Men då vill jag se fler manliga dansare. Ja, självklart. God jul. God jul. God jul, Barbro. Ha det så bra. Glöm oss inte ni. Nej, men hur skulle jag kunna göra det? God jul. Tack, polismästaren. Tack, polismästaren. Jag har lärt mig mycket under den här tiden. Inte minst att skratta. Jag har alltid drömt om att få jobba på en teater. Då utnämner jag dig till teaterdirektör, min gode man. Ja, jag har redan massor med idéer som vi kan prata om, som vi skulle kunna göra. Ja. God jul. Ja, tack så mycket. God jul. Ja, god jul, Ture. Jag kan sjunga. Ja, visst. Ja, god jul. Polismästaren, vi skulle egentligen ha gett en julklapp, men vi kom inte på något bra. Nej, men ni är min bästa julklapp. Året runt. Lass, Maja, kom. Mina små mästerdetektiver.